Alright my doggies, Är tillbaka! yoga sir! Ja. Jag ska ännu en gång ge mig på Sverige Vårt kära gråa dassiga hemland Sista gången jag gjorde det fick jag 22 797 poäng Kan vi få närmare 25 000? KAN VI FÅ ETT PERFECT HIGH SCORE? Det är vad vi ska ta reda på Men innan vi gör det ska jag säga att om du inte redan för mig på Instagram gör dig att heter det där eller följ mig på TikTok och du inte gör det heller simonpunklosetti heter jag För någon jävla snudde simulosetti Jag har upp massa high quality shit Du förlorar ingenting, det kostar ingenting Gå in och följ mig bara Tack så hemskt mycket till er som visar supportar som gör detta, Okej okay. Låt oss fucking do it! Varför är min klocka lila? I sent a friend request! Nä du! ba ba vad Vem är du? Ja, det är... nog. norr! Vi är nog! Jag säger fucking berg! Vi har inte berg i Skåne! Det här ser fett Norrland ut! Det här ser fett Norrland ut! Det är fucking... Uh, Träd och skit! Och en liten vandrare då. Vad vandrar du? Det här är inget vandringsstråk. Varför är du på väg? Men okej, okay, berg. Det lämnar oss ju här. Här är berg. Här är massa berg. Så stora är bergen? Inte jättestora ändå. det är ditåt. Bergen är alltså snett bakom oss. Okej, okay. jag kommer att hoppa runt. Jag står det här? Fjällgård. Eller vad står det? Stor... igen! Vi är i Storlien! Var fan är Storlien någonstans? Jag vet ju att man åker skidor och skit i Storlien. Jag är ingen skidåkare. Uh, jag har gjort det en gång och det var i Snosa och det gick för jävla dåligt. Så att det <laughs> Men här är Åre och så här Här åker man ju skidor så att det finns ju en, absolut en chans att det är typ här någonstans. STORLIEN! Oh my goodness! Okej, okay. fucking yes my butches, Storlien. Storlien vad? Vad var, var det? Storlien fjällgård? vad är fjällgården någonstans? Fjällen? <gär> Högfjällshotellet? fjällgård. Det är verkligen, det är mycket fel här i Storlien! Det är grej tydligen, absolut! Vi är ju absolut ute på vissa någonstans och frågan är, hur ska jag hitta Storlejen fjällgård här? Nu säger jag inte en Storlien, vad är det där? Storliens fjällgård! Vänta nu, Storliens fjällgård? Alltså, oh my fucking lord! Jag är nära nu! Där är den, madderfackorn. Okej, okay, var är jag då? Det ska finnas hus. Här finns inga hus. Eller finns det det? Jo! Där är något! En stuga! Hur långt är det till här från måste jag. jag måste hoppa lite här. Var är fjällgården? Här finns ju inte ett fucking skit. en fjällgård. Då svänger man ner här. Okej, okay, vänta nu då. Stopp här nu. Vi måste ju börja här typ. Här? Här! Jag gissar här nu, gissa! 7 oh! yes! oh, meter ifrån! Det är på god väg. Vi är på god väg! Oj, var är vi nu? Är vi i ja, men vad fan? det här ser ut som vilken jävla svensk stad som helst! Titta på det här! En fucking pond! <går> Vilket trådiga hus. Ja okej, okay. ja skitsamma, vi hoppar väl lite, jag måste hitta någon skylt. Några ringvägen, Är det här är ringväg, alltså, vad är det här det är ju det minsta. Titta här, gamla människor. Så mycket gamla människor. Det känns också som att alla gamla människor har en sån här i trädgården av någon anledning. Vad är det för något? Ursäkta mig! Du med kylväskan, var är vi någonstans? <laughs> Okej, okay, jag skiter i han. Jag skiter i gubben och tanten, vi hoppar vidare. Jag ser en primak, vad fanns fan är skylten vägen? Nej, värdelös ger mig ingenting. Kosta bad och camping. Är vi i Boda? Det kan vi i och för sig vara. Vi är för fan i Kosta Boda! Var är det? Det är Småland va? Kosta Var är vi? Nu ska vi se här, Vad är det han? Där är det! Där har vi Kosta! <laughs> Kosta, vilket jävla namn på ett ställe. Kosta båda är ju själva glasbruket va? Okej, okay, Kosta. Kosta bad camping! Oh my fucking goodness, det är ju där vi var. Ja, men säg här någonstans. Gissa! Ja! Ja! Oh Åh my goodness, okej! Okay. Closing in on the fucking perfect score, okej. Okay. Nej men sluta! Sluta! Skog! Jag behöver inte skog nu! Det är inte vad jag behöver i mitt liv, jag behöver orter och vettiga platser! Sverige, alltså, hela Sverige ser fan exakt likadant ut! Buränge kapell! <laughs> ja, absolut... Buränge, är det en ort eller? Man vet att det är en håla när de har ett kapell och inte en kyrka. Sörfors... Oj! Oh, vi är på väg, Det är på E4! -an. E4 -an till Stockholm! Och sen har vi Sundsvall har vi att på. Sörfors, var ska jag hitta Sörfors. jag vet ju inte om det är upp eller om det är ner och är det stort eller är det litet? Jag har ingen aning. Alltså jag har letat så satans länge nu. Hur litet är det? SÖRFORSA! Där har vi dig! Din lille maderfucker. Då är fucking frågan. Sörforsa är rakt fram. e 4 till Stockholm är rakt fram. Och jag ska svänga upp för att komma till Sundsvall. Sundsvall är uppåt. Det betyder alltså att jag är typ... Kan jag vara här någonstans? Mitt här? På gata X676. Oh, vad Vad hette nu kapellet? Vad heter kapellet nu? Nånting sumpedumpe kapell, vad var det nu? Fan jag kommer inte ihåg. Jag är i alla fall på den här sidan e 4 så mycket vet jag. Finns det något annat nära här? Det, jag menar, oj jävlar, nu bytte vi årstid. Oj, bytte årstid igen ja. <går> ah, jag är så jävla vilse nu. Jag är så vilse. Jag vill ju få full pott! Fucking hell! Här är e 4 och rakt fram ska jag ta mig till fucking Sörforsa. Och det gör du där. Det betyder ju att jag borde vara här, men varför? Jag hittar inte kapellet, jag hittar inget biltema, jag hittar ingenting. This shit is not correct! Men fan, du må jag måste ju vara typ här. Men här är inget jävla OKQ8 och, och Max och skit. Jag är någonstans på vägen där man Va? You're playing me, sir Forsa! Va? Jag får inte ihop det! Var kom jag ifrån? Just det, här, mitt ute i skogen. Oj, här är nåt! Det är nåt jävla vattenskit här. Vad fuck är det här för nåt? Är det en damm? Nej! Eller? Långskön? Nej, aj, det är så jävla förvirrande! Vad fan, var är jag någonstans? Jag är, jag är så vilse! Åh, fan var kapellet? Jag är vilse som fan. Ja, nu vet jag inte, jag vet, jag vet inte vad som hände med kapellet jag såg innan. Men nu har jag hoppat vidare, nu är vi något industriområde. Sågmyravägen har jag gått gå på nu. Här går det ju vatten, skulle, det skulle kunna vara här. Jesus. SÅGMYRAVÄGEN! Det är samma! Okej, okay. vänta, okej okay. nu, okej. Okay. Nu är jag här, nu sätter jag den här motherfuckern. Här uppe lär den här jävla dammgrejen varit. Här, typ. Här! Jag gissar här nu. Whoa! Nej! Aaah! Så nära! Ah, fuck my life! Shit! Fan fem poäng ifrån! Nej! <laughs> Nästan perfect score dock! fem poäng ifrån att få perfekt score. Men jag bara, var lite närmare nu. Ah. Vad har vi här? Vad står det här? Tur... Tur mått. Vad står det? Vad säger du? men vad är det? Vad är den? Nej. Sluta nu! Tången! Vadå tången? Såhär ser det ut i tången allihopa! Man har båt, man har studsmatta, man tittar på idol och man odlar tomater. Så vad fan det det är för något. Antagligen tomater, bara vanliga blommor. <laughs> Skitsamma. Tången, tången, var fan ligger tången någonstans? Tångenvägen. Ja, tack, det hjälper. Okej, okay, men vi är vid en busskur startar vi i alla fall, det ska vi komma ihåg. Jävlar vad vi är i nu. Det är i små stugor, och det är skog. Och det är tången, tångenland. Nu är... mynnar ut i någonting, titta. Så här ser man ut i tången, man går som man har skitit på sig. Kolla här en till, motherfucker. Du, hjälmen hjälper inte när man sitter så här på huvudet hörru. Du. du, Emil Det vet jag vithåriga helvete. Ser på dig cykelhjälmen ordentligt. Okej, okay, här ger man nåt. Karlskrona! Okej, okay, Karlskrona. Yes, där är Karlskrona och sen var vi i Tång, eller vad heter det? Tången? Tånga? Tångeluren, var är den? <laughs> Garpahamnen? Var fan är gar Garpahamnen? De här platserna alltså, jag har aldrig hört om någonsin. Vem fan jag har varit i Garpahamnen? Det är så här, det kan ju vara allt från här på kanten till exempel på en av dom här små motherfuckersarna. Garpen! Garpahamnen, det måste fan, Tångalund! Okej, okay, vi är ju fan på den här ön. Garpahamnen, där är den jäveln. Okej, okay, den är en kilometer, vart då? Neråt. Då borde jag vara, jag borde alltså vara typ här. Tångavägen. Oh my god, oh my fucking god. Tångavägen, här är det ju. I Var är busskuren? Var är buskuren? Här är din bussplats, här måste jag vara. Här. Här är jag. Okej, okay, gissa. Woho! <laughs> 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 oh my fucking goodness. The pressure is on. Kan jag få nästan full pot? Jag är fem poäng ifrån, jag skulle ändå räkna det som full pot. Klarar jag den och då tänker jag fan ändå ge till mig själv att jag klarat det. Okej. Okay. Och såklart så, så har ju på någon sån här riktigt jävla trådplats. Men okej, okay, det finns lite samhälle i alla fall. Vedevågsskolan, det är ändå något att gå på. Vedevågsskolan. Var är Vedevåg? <laughs> Vem är han Vedevåg? Oj oh, vad står här? Nej! Oj! Stoppist. stopp, vad står här? Bor? Vadå bor? Ja det hoppas jag att någon gör. <laughs> ja, ja. Bor vad? Uh, bor! Uh, jag har aldrig hört Man blir så frustrerad. Vad är det här för pissplats att släppa mig på? Lite schysst. Ja, så här ser det ut i bor. Jag vet inte, vi är kanske inte i bor. Vi är fyra kilometer till bor. Jävla kanoner för fan! Alright, absolut. Wedevågs det. Är vi i Vad är Wedevåg? Jag vet inte vad det är heller. Hur ska jag hitta Wedevåg på kartan? Jag behöver en större ort. Södra Måle. <laughs> ja... Nej. Jag kan inte bli en runk <laughs> Runkarp. Runkarp! Jag kan inte bli en fucking Runkarp! Yeah, oh my fucking goodness. Så ska jag... Nu letar jag också bara såhär, nu letar jag ju bara randomly. Jag vet inte ens om jag är rätt på det. Rya. Alltså, Södra Måle, Bro, Rya. Vad är det för fucking platser jag har att jobba med här? Lindesund... Lindesberg? Har man hört om det eller? Lindesberg? Lindesberg! Oh my goodness, okej. Okay. Här har vi Lindesberg. Okej, okay, så vi är här uppe någonstans, vi är typ strax framför Örebro. Jävlar flyt! Okej, okay. ja oh, nice! Lindesberg, Lindesberg, okej okay, men var fan kom jag ifrån nu då? Nu är jag ju någonstans här. Vdesvåg. Vet du vad heter skolan nu? Heter inte den Vedeskolan? Vedevågsskolan? Oh my goodness, det måste ju ändå vara här. Eller? Okej, okay, här är Vedevåg. <laughs> Vedesvågsskolan! Oh my fucking goodness! Okej, okay. vi är här! What? Gissa! ÅH! Oh, Vad good enough, good enough! 24 994 poäng! 6 poäng ifrån a perfect score! På hela fucking Sverige! Okej, okay, jag är färdig för idag. Tack för mig, tack, ja I'm done!